tänkte jag att vi skulle ta och jobba lite grann med en polska ifrån södra Dalarna efter en spelman som hette Hans Haglöf från Torsång. Och han var då verksam då i slutet på 18, eller andra hälften av 1800-talet kan man väl säga. Den här polskan den kallar han för nej, det är inte säkert att det var han som kallade den så, men den har fått namnet Välling och Sill. Vem som hittar på det, det vet jag inte, men det låter väl lite Välling och Sill. Det låter väl lite så i början. Den går i D-moll. Och bass ibland. Och B ibland. Och C. Men inget cis. Alltså en ganska mystisk D-mollskala. Jag ska inte försöka sätta någon namn på den. Det blir ju ren moll, men ibland är det B. Jag spelar den ett varv så kan vi teoretisera sen. Men det är alltså förrådet av toner i just den här låten. Det kan vara lite idé att leta på dem innan man börjar lära sig låten. Okej, då tar vi den sakta med allt så att säga. Med drillar och allting. Thank you.
utanbara meloditonerna. Just det. Jag kanske ska... 1, 2, 3, 1. Så jag inte lurar dig. Nu då. 1, 2. Just nu är det väldigt lugnt, men det kommer stora, bullriga fordon och förbi ibland. Det får vi räkna med. Men var var vi? Jo, vi var i Torsson. Hans Haglöf från Torsson, verksam slutet på 1800-talet. Vi gjorde en skiva med låtar som då skulle liksom släppas till hans 200-års jubileum. Men det blev ju mitt inne i den här pandemin. Så det blev inte något skivsläpp så där med publik. Men vi fick spela in kanske hälften av låtarna i alla fall. En halvtimmes konsert i Torsångs kyrka. Så den tror jag fortfarande finns på nätet. Då söker du på Svenska kyrkan Borlänge. Konsert Haglöf. Då tror jag du hittar det. Den här Haglöf, han spelar ju väldigt mycket olika låtar. Det är väldigt stor skillnad på låtarna. Och det tror jag beror på att civilisationen kom tidigare till södra då. Om man jämför då norra, östra, västra. Så vitt jag fattade så fanns det alltså väg till Leksand. Sen var det väglöst land. Och järnvägen den kom ju till Falun slutet på 1800-talet. Och båttrafik mellan Torsång och Falun fanns. Det gick båtar varje dag. Så civilisationen kom lite tidigare till den här Haglöf. Om vi tar västra Dalarna, vad heter det? Malungs Finnmark. Då har vi ju då Leisnepär. Och han var
ju en stor spelman som spelar på jättemånga bröllop. Om vi tar Östra Dalarna så har vi Timas Hans, som också var en stor spelman som spelar på väldigt mycket olika tillställningar. Och de här tre, de var samtida. Och det de har gemensamt, det är att de förde bok. De skrev upp sina spelningar. Alltså de hade ju det, det var ju som en bisyssla som de hade. Och om man tittar i de där, nu har inte jag tittat så jättenoga, men alltså de var ganska lika stora. Och de träffades ju aldrig, för det var alldeles för svårt att ta sig fram. Utan de hade ju sitt geografiska område och de gick ju till fots till spelningarna. Men de var ungefär lika stora. Och det här förklarar ju också lite det här med dialekter. Det har ju med att de kunde inte träffas och spela. Alltså utvecklar de sitt eget sätt att spela. Om vi tar Västerdalarna då. Läs med Per. Har vi någon Läs med Per låt? Jo, men... Timassons eller Dalfors eller någon Ore. Om vi tar. Då blir det moll. Mot de här två andra. Han spelade populär musik. För att, som jag sa, civilisationen kom lite tidigare här nere i södra Dalarna. För han lyssnade mycket på vad ungdomarna ville ha för musik. Och så lärde han sig nya låtar. Och hur de kom dit, det vet jag inte. Men... det är alltså ungefär som om någon skulle fråga mig. Vad spelar du för musik? Och då säger jag. Jag spelar populär musik från 50-talet. Och då säger den som frågar då. Jaha, Elvis och sånt. Nej, 1850-talet, säger jag. Så kan det bli. Tråden.
tråden. Men ja, har vi inte tillräckligt där då? Det var någonting mer jag tänkte på, men nu kommer jag inte ihåg vad det var. Nej. Då får det komma. Jo, det var så här att jag tror att jag har spelat in den här förut, men då gitarrkomp. Så att om du tittar på spellista kompa folkmusik på gitarr, då tror jag den här låten finns med. Och då spelar jag in på en enkel apparat och gjorde ett gitarrkomp. Så där har du alltså en så här spela tillsammans grej. Om det skulle kunna vara något. Men du, vi ses när vi råkas. Lycka till med din version. Hej då.